Vad är det, Nelly? Vill du se, ska du se grisen? Va? Måste du se grisen, Nelly? Vill du se grisen där på datorn? Är det det du vill göra, Nelly? Ska du se grisen på datorn? Va? Oj, oj, vad du... Ska du se grisen på datorn? Oj, oj, oj. Ja, vad ska vi se här då? Stilla nu, stilla. Stilla, vänta. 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 Nu är det slut, Nelly. Nu är det bra, nu får du gå ner. Nu blir det ingen mer gris. Nu är det ingen mer gris idag. Nej, nu får det räcka, Nelly. Du har sett grisen så många gånger nu. Ska du se den en gång till då? Ja, okej då. Stilla nu då får du se grisen. Ja, vänta, vänta. Ja, vänta, så. Nej. Nu är det bra, Nelly. Nu orkar jag inte mer. Nu har du sett nog på gris. Nej, nu är det nog, Nelly. Nu är det nog med grisen idag.